Kolla dimman. Alltså, det syns ingenting utanför fönstret. Liksom, alltså, det är helt vitt typ. Jag måste fylla i ögonbrynen lite. För jag ser helt galen ut. Vad ska jag ha på mig? Jag kör träningskläder så här. Men det stod i beskrivningen att man skulle klä sig lite varmare för att vi skulle vara i någon speciell sal. En hoodie borde bli bra. Jag ska på mitt första bokade pass någonsin på det här gymmet. Jag ska inte ljuga, jag är jättenervös. För det var så många som har bokat det här passet. Alltså jag tänkte så här, 9 på morgonen. Där är nog inte så mycket folk. Men jo, det är typ 40 personer som har bokat. Så det känns faktiskt jättejobbigt. Jag är så nervös, men jag hoppas det kommer gå bra. Jag ska på gymyoga. Jag har faktiskt gått på det en gång innan och tyckte om det väldigt mycket. Det är ju väldigt mycket så här fokus på avslappning. Det är liksom inte, vad ska man säga, typ jobbig yoga. För vanlig yoga kan ju vara väldigt krävande för kroppen. Gymyoga är inte riktigt så. Utan det är mer liksom avslappning. Mer typ fokus på typ rörlighet. Och på att man inte ska vara så stel. Och det behöver jag. Alltså jag är ju bara den stelaste människa. Jag ja, stel som en kylskåp typ. Alltså yin-yoga men ändå härlig. Jag är väldigt trött och avslappnad nu. Alltså jag hade typ kunnat gå och lägga mig och sova. Så det kanske inte så här var den bästa grejen att göra på morgonen. Eller så är det det. Att det liksom lägger en bra grund till resten av dagen. Vi får se. Jag tror nog att jag ska börja gå på det varje vecka. För det känns som ett bra komplement liksom till all annan träning. För man får verkligen slappna av och liksom stretcha ut kroppen. Alltså som sagt, alltså jag är så stel. Alltså jag har alltid varit det. Även när jag liksom var liksom ett litet barn. Jag är bara en stel människa. Men, alltså nu börjar man komma upp i åren. Inte riktigt. Men alltså, jag börjar ändå bli äldre. Och jag kan ändå lite så här känna att ja, men man börjar få lite ont i kroppen på olika ställen liksom. Så här att det liksom kanske sitter i lite. Alltså när man har gjort något dumt om med kroppen liksom. När man var yngre så liksom så här försvann det. Men nu känner jag ändå att det så här börjar kanske sitta kvar en lite längre stund än vad det har gjort innan. Så jag känner ändå att det kan vara bra att gå på något sånt här bara för att stretcha ut kroppen, bli lite mer rörlig. Jag testar en ny sak. Jag satte en sån här ett sånt här finplåster i morse här. Så jag har kvar den och så har jag lagt foundation över. Alltså man ser ju fortfarande det. Men det känns ändå smart. Vi får se. Jag är skitarg nu. Alltså min fader ringde. För som ni vet, vår bil blev påbackad av en idiot. Jag får kalla personen idiot nu för att nu har han ljugit om vad som har hänt. Så jag får säga att han är en dum idiot. Och liksom så här, det var han som backade in i vår bil. Men nu så har han ljugit till försäkringsbolaget. Och sagt att Sebbe körde in i honom. Det känns som vi, alltså jag och Sebbe, vi har alltid världens största jävla otur. Självklart att det här ska hända oss. Och självklart att det ska vara en dum jävla idiot som gör det också. Som inte ens kan tala sanning och säga att det var han som fucking gjorde det när han gjorde det. Alltså,
Jag förstår inte hur man ens kan ha samvete att ljuga om något sånt. Alltså, han har totalt förstört vår bil. Att försöka få det att framstå som att det var Sebbe som körde på honom. Och jag förstår inte hur man ens kan ljuga när man inte så här. Alltså, han tog inga bilder överhuvudtaget. Det var bara Sebbe som tog bilder. Är inte det ganska misstänksamt? Eller? Bara, jag har blivit påkörd men jag tar inga bilder. Och sen liksom också, han har en stor jävla lastbil. Det var inga märken på hans bil. Men det var det på vår. Alltså, det säger väl också ganska mycket att, att det var han. Alltså, jag blev bara så jävla trött på människor. Och Rogge bara, ni skulle ju spelat in vad han sa. Ja, man bara, ja, jo, det skulle man ju ha gjort. Men det kanske inte är det första man tänker på när man precis har varit med i en liksom trafikolycka. Man kanske är lite traumatiserad. Men om det händer igen så ska jag definitivt spela in hela jävla händelseförloppet och ha den andra personen säga att det var den som gjorde det. Nej, det var den som gjorde det. Alltså, vilket jävla pucko. Jag pratade lite snabbt med Sebbe. För att han hade pratat med försäkringsbolaget nu. Och vi ska skaffa en fucking dashcam. Även fast vi var de enda som har tagit bilder. Vi är de enda som har en skada på bilen. Det är totalt omöjligt för Sebbe att ha kört in i lastbilen. För man kan inte ens köra snabbt på den gatan. För där står så mycket bilar. Allting liksom pekar på att vi inte har gjort någonting mot honom. Och ja, trots det så verkar det inte vara tillräckligt bevis. Jag förstår inte hur vi inte kan vinna det när vi har massa bilder och han inte har några bilder överhuvudtaget och inte tagit några bilder. Och det är liksom så här, man kan inte skylla på att man inte har tagit några bilder för alla har en mobiltelefon. Liksom, då hade vi inte ens behövt lägga in några jävla bilder för det spelar ju inte någon roll. Jättekonstigt verkligen. Så en dashcam ska vi skaffa och ha i bilen. Det är ju någon av våra grannar. Så man kommer ju se honom. Och när jag ser honom så kommer jag typ spotta honom i ansiktet. Det är på den nivån. Det är på den nivån. Vad ska jag göra idag? Det tror jag har min kalender. Jag hade aldrig kommit ihåg annars. Vi ska se. Yoga, det har jag varit på. Just det, jag behöver redigera en real TikTok-grejs. Så här applicerar jag hela min bas. Så här applicerar jag hela min bas. Ja, det är bra. Och smilla på kejpen. Mm. Det är dags för mig att ta tag i mina naglar. För färgen har gått av ganska mycket. Jag har haft dem i lite mer än 2 veckor nu. De ser lite risiga ut. Jag behöver verkligen fixa till dem. Och jag tror jag ska göra någon lite mer typ vårig design idag. Mina naglar är äntligen klara. Det blev en väldigt simpel design, bara en rosa tipp. Jag tänkte egentligen göra en så här jättegullig design med typ pastellblommor. Men jag började på den. Det blev skitfult och jag bara, jag orkar inte. Alltså, jag var så trött på att fixa mina naglar. Så jag bara körde på det här. Det blev inte särskilt snyggt. Men skitsamma. Det ser liksom okej ut på långt håll. Hej katten! Hej katten! Är du utelåst? Är du utelåst? Det är hon inte. Det är öppet. I sovrummet. Kommer inte du in? Kan inte du komma in? Jo. Ja. Jag får gå och möta henne. Hej! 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 Var du där ute helt själv? Var är du? Var du där ute helt själv? Va? Tittar du in? Tittar du in? Alltså, ibland är det så tramsiga. Alltså, särskilt Selma när hon är där ute.
det måste vara öppet liksom så här båda dörrarna, för om de vill gå in i den dörren som är stängd så måste de kunna det. Annars är det så här världens undergång om inte båda dörrarna är öppna. Och där är ett fönster också som man kan öppna till balkongen. Och det fönstret har vi alltid öppet på sommaren också. Och då kan de ju springa ut genom fönstret också. Så ibland sitter Selma där i fönstret och liksom glor in och verkligen vill att man ska öppna. Där sitter hon. Nej, jag måste öppna. Hej. Det har kommit upp ett grässtrå. Ser ni? Ett. Jag planterar kattgräs här. Och jag börjar bli lite så orolig att det inte skulle komma någonting. För det har gått väldigt lång tid. Men där är ett. Och där är flera på väg där. Men åh. Och någon har dratt upp ett. Det blir liksom inget gräs om du drar upp det, Selma. Kolla, det är fortfarande så dimmigt. Kan du ta den? Ska du ta den? Kommer jag ta den? Ska du ta den? Ska du fånga den? Ja! Vad duktig du är! Ska du fånga den igen? Se! Ja! Vad duktig! Hej, Lina! I love you! Oj, vad du vackrar! Jag hade jättekallt ut. Kolla mina händer! Dina händer, va? Ja. Det var fan konstigt. Ja. Oh my god, fuck vad gott. Det vill jag ha. Det vill jag ha. Det vill jag ha. Det regnade en massa när vi var ute. Det var inte jättetrevligt väder. Sen rundan vi brukar gå på, de håller på att bygga där. Så de har kört med någon traktor. Så att det är helt så här jättemycket gegga och grejer. Så jag tror att jag geggade ner mina jeans. Om kuken. Oh! Vad? Vad skriker du för? Han fuskar! Den sköts med en vecka, såg du? Det är laget i vår klart. Har du ägget med? Jag bara defusar. Nej, jag blir, Shit! Bakom dig, bakom dig! Men du kan inte säga bakom! Bakom dig! Men jag, var är ditt bakom? Okej, du vänder dig 180 grader, där är bakom! Men jag rörde mig hela tiden! Nej, det är så här, kolla, säger du! Där! Varför spelar vi switchplay eller? Ja. Jag är svinhungrig och jag brukar ju äta kvällsfika. Och då har jag ju gröt, men alltså jag kräver bröd med stekt ägg så mycket. Vi har såna här mini-baguetter, så jag ska tillaga dem. Jag ska göra till Sebbe också. Så tillaga dem, sen tänkte jag att jag ska steka dem lite. Och så ska jag steka ägg. Jag satt och tittade både på Instagram och TikTok. Och det enda jag fick upp, jag tror att de så här apparna vet om att jag var hungrig. Jag fick bara upp massa mat. Och jag såg så god pasta, och jag gjorde så jävla god pasta här om helgen med svamp och i mat och massa vitlök och curry och koriander, och det, alltså det var så sjukt gott. Och jag kommer att tänka på det och bara, åh, det här var så jävla gott. Och så, ja, det kom upp massa god mat bara, och allting var mat och allting såg jättegott ut. Jag behöver även ta upp lite herrikovärts. Jag ska nämligen laga lunch till mig själv imorgon. För min halloumi stroganoff är surt. Och då ska jag göra pasta med herrikovärts. Så jag lägger in det i kylskåpet så att det får tina under natten. Yes.
Alltså, det här var så gott. Ska vi köra en liten utvärdering på det här finplåstret. Det ser inte så bra ut nu. Alltså sminket har liksom så här lagt sig i kanterna. Men alltså det har ändå fungerat bra idag. Det är liksom nice om man så här har en finne om man vill täcka den med smink. Helt okej. Okay. Alltså man kan säga att den är där. Men det gör man ju också om man liksom bara sätter den där och inte har smink. Så den får helt klart godkänt. Alltså jag mår fan dåligt över att se mig själv så här med de här ögonbrynen. Så jag kommer säga hej då nu. Jag hoppas att jag tyckte om vloggen. Så ses vi nästa. Hej då.